Sverigemallar, så kan man se vilka mallar som finns i Sverige. Och det finns det även faktamallar för geografiska bitar om. Så här har vi geografiska faktamallar. Och där finns det då det som heter häradsfakta. Den ser ut så här. Och så finns det då distrikt som är det nya. Ser ut så där. Och innehåller det här. Och så finns det det som är socken. Som är det här. Så. Och då så. Sidor som länkar hit. Då ser vi ju alltså alla socknar som är upplagda. Och då kan vi ju se då att det är 500 1000 1500 2000 500 någonting. Går vi in och tittar på en socken så ser vi den som är här uppe, det som är infospacet. Det de har gjort är att lägga det här och då kan man komma åt datat här. Men det finns ju även länkar här. Det är sådana länkar vi lägger upp och där tror jag de har gjort fel. För det här går att komma åt programmatiskt. Går man och tittar här så kan man se vilka dataobjekt det finns. Då kan man se att det är en socken, det är en del av ett land, det är en del av en kommun och det har en koordinat. Så jag tror ju att det går att göra det här smartare, va? Den här ingår ju då i ett distrikt. Då skulle man ju vilja haft den kopplingen här på något sätt, va? Men det kanske inte är 1-1. Jag är för dålig på det, va? Baserat på församling. Så här kan du ju vandra till socken Bunkeflo och baserat på församling. Så här har du det här ett många. Man kan ju tänka sig att distrikt blir det som blir vanligt framöver, även fast inte vi tror det, va? Tittar vi på dataobjekt på den här sidan, då finns det där. Så är det en instance of Registered District of Sweden. Den har country located in Malmö Municipal Scania. District Code, officiellt namn, coordination. Så det här tror jag på att om jag har förstått det rätt nu och jag har hållit på här lite förvirrat i nyårstänkandet och det går ju alltså att komma åt infosocknar i Sverige. Det är att de har tankat ur all information. Så det finns då 2420 infoboxsocken Sverige som ligger här i DP Media som ett frågespråk. Och då finns det så många som har landskap, namn, alla koordinater och så vidare. Så skulle vi bara kunna hämta det här och 2413 har härad. Så då får vi det gratis, va? Sen kanske man skulle ha kartan, det är 500 som har och det vore ju trevligt. Men jag är lite förvirrad vad som vi ska göra och inte. Lekte lite till här nu då. Så dels gjorde jag en mod. Och sen så gjorde jag en translate. Som bara gör en sån här url. Och den gör så att den tar det som är no included bara inför här uppe och det som är här nere. Så han tar det som heter det här. Tar full url och full page name. Så det är sidan du står på. Så nu har jag in den här som en test bara. Ni får säga till om det är helt åt helvete. Jag är inte övertygad att det är bra. Så här har en header.
Och då finns SPC Translate med. Och går vi och tittar tillbaka på SPC Translate så har jag lagt in en ytterligare en URL och det är den. Och den säger vilka sidor finns SPC Translate i nu. Så den finns ju då i alla sidor som har headen. Så går vi till Sundre. Vi kan väl gå till F-län. Det är väl vårt favoritlän numera, är inte det? Östödestoga. Då är den skriven på engelska. Och då finns den där urlen nu då. Och då har jag tryckt till den att säga att det ska vara svenska. Och det blir väl så där. Sen kan man också välja att man vill ha känn igen, identifiera språk. Jag vet inte vad som är bra. Är det för mycket engelska på sidan så gnäller den. Det som är snyggt med det här, det är ju att går man vidare till Wikipedia så blir det också översatt. Och går man vidare till Rosenberg så är det översatt, va? Så det finns fördelar i det här, va? Och det är ju helt omöjligt att vi skulle kunna översätta alla JBGF-sidor och så vidare, va? Så konceptet att ha det hela är ju skitsnyggt. Sen kan man ju då alltid fråga sig om ska man uppmuntra att göra det där eller ska man uppmuntra att folk har translator English, att de själv sköter om det. Ja. Det var det. Så, och sen hade vi det här med space då. Jag inser efter att ha tänkt lite för mycket att en free space sida som arkiv digital, den beskriver ju massa text som våra gör. Men går man och tittar i den så har den också, den som har gjort den här var lite smart, så den har no include och sen så har du include only. Det här är bara när man inkluderar den här sidan, den här space arkivdigital, så är det bara det här som körs. Och här har du kod med parametrar. Och det betyder alltså att istället för att det blir alltså en det blir som en template. Det enda är att man i en vanlig template så skriver du så. Men då antar den att den är namespace. Och här så har vi, måste man säga till att det ska komma från rymdspacet då. Så det var det. Så det. Men jag tror att det är svårt att göra den här infoboxen. Och jag tror att kan man få den att prata ihop med det andra så att det blir data som kan hämtas ut, så är det helt fantastiskt. Men jag kan ha fel. Och det här med översättning, det var bara en test. Så ta bort den om ni tycker det är tråkigt. Det kan vi känna på er lite. Tack och hej.